Hej hej och välkomna till Chosen's Modern Adventure. Hej på dig. Och nu är vi framme vid den här Woodland Mansion. Ja. Ska jag bara hitta vart han kan tänkas behaga hålla hus. Ja. Här är han. Eftersom vi inte ser varann på kartan. Nej, så. Det är lite knasboll där, men det gör inget. Jag gör så här och sen sätter jag ut en teleporter. Ja, precis. Vi kommer ut teleportera hem, så det är ju lugnt. Så, då sätter vi ut... Oj, jag tror inte med... Har du med elen? Japp. Åh, skönt. Out. Så. Mm, teleporter på den. Och sen hem lägger vi i den. Och sen sätter vi GPS-kort där. Så. Och så teleporterar jag hem. Och så funkar det. Precis. Nu måste vi göra en till teleporter på här. Ja, just för att komma tillbaka, ja. Teleporter där. Och så måste jag ha kabel. Elkabel. I helvete, ska du ha kabel? Jag ska lägga en kabel. Ja. Det tycker jag du ska göra. Ja, jag har gjort det. Jag kikar runt lite där. Se om det finns något sköjigt här på första våningen i alla fall. Jag tror inte det är några sådana evokers här på första våningen. Vi ska ju vad heter den? Totem of Undying heter det. Precis. Det ska vi ha. Till lite goa grejer. Bland annat... Nu har vi teleporter från. Jag hörde dig. Bland annat den här som tar bort alla dåliga statuseffekter. För jag tänker, när vi ska ner i Deep Dark... Ja, det är skönt. Då kommer vi inte bli blinda. Nej, det är perfekt. Vi måste ha två stycken sådana här totem då. Ja, precis. Och då ska vi hitta evokers, så de brukar vara högst upp. De är nog högst upp, ja. Men jag tänkte, det kanske finns något skojigt här inne som man kan ju... Ja. Kika runt, ifall det finns något skojigt. Där är evoker! Jävlar, ska du få... Fick jag någon? Jag fick en! Nice! Finns det fler? Fan, det borde du göra. Jo, men jag hör. Ja, för fan. Tänkte ifall det fanns något moddat i de här. Man vet ju aldrig. Någon så här gömda lortkister eller så. Precis, den här ser jävligt vanilla ut. Ja, det gör den. Den ser väldigt vanilla ut. Men man kan ju hoppas. Ja, man kan alltid hålla tummarna. Ja, det kan man göra. Oj, här har vi sån här, vad heter de? Ja, såna här små blåa gubbar. Fjong. Som flyger. Fan heter de? Ja, jag vet vad du menar. Ja, sådana hade vi här. Ja. Några snälla rackare. Nu ska vi se. Necklace borde den här hänga på, ja. Nej. Var fan hänger den här? Ja, det är en charm. Ligger den i en charm-slott? Ja. Där, ja. Så, nu har jag ju gjort en boarding charm. Ja, nice. Så kan jag inte få sådana effekter på mig. Hade du hittat någon? Jag hörde. Nej, jag är på första våningen fortfarande. Jaha, du. Det går enligt planen här, tänkte jag. Ja. Bara för att det ska vara lite roligt. Lite äventyrsaktigt här. Äventyr? Jag hittade en moddad låda. Oh. Det var inget kul i den, men det var inte stensvärd och skit i alla fall. Nej, menar du att det är en vanlig lootkista? Nej, en moddad kista. Hur är en moddad kista? En sån som båda kan ta. Ja, det är ju en vanlig kista, fast den är ju... Här uppe är den. Det är ju en vanlig kista. Det ska ju vara en vanlig lootkista där, så det är ju ingen mod. Jaha. Jag fattar vad du menar. För det stället har jag aldrig sett förut, så jag är osäker på ifall det var vanilla eller inte. Jag tror den är helt vanilla. Här ska det finnas något, va? Eller den andra trappan. Det ska finnas en bakom en trappa, vet jag. Ska du? Ja, det ska du. Jag ska titta vart du hittar kistan. Där var det en vanlig spruskista, ja. Man gick ju någon lång, smal väg. Ja, okej. Det var bara ett block brett. Man gick runt i en fyrkant. Ah, där ja. Och bak där var den sån, ja. Just det. För det stället känner jag inte igen. Nej, okej. Då kanske man lagt till en grej då. Ja, jag tror det. Fan, man vill ju... Ska vi se. Ska ju göra en grej här. Det ska du. Ja. Vad ska du då? Ja, tänkte skulle göra en liten sak här om en stund.
Ja. Tänk. Ska hacka här. Hacksor. Ja, precis. Nu jäklar. Jag tänkte jag skulle... Jag vet inte om du hör. Nej. Nej. Det är... Ja, någonting sprängs, va? Det råkade slå ner en blixt där i taket. Jaha! Kanske brinner upp lite. Då. Jättekonstigt, men... Men det kom faktiskt en blixt där. Ja. Från klar himmel. Ja, jätte... Jätte weird. Vet inte vad som hände. Nu ligger det ash här också. Ja, det blir aska. Ja. Jaha. Fighting ring. Här var det en kista också, ja. Lite runt till. Tablet of Burrowing. En ritual. Åh. Oh. Gold backpack. Vill du ha det? Nej. Nej, det vill du inte ha. Nej, det vill jag faktiskt inte. Jag har bara en rad i min första backpack här. Ja. Men du, jag har en totem of undying på mig. Jag kanske använder en som vi hade i systemet. Jag har faktiskt en, jag också. Ja, vi hade ingen i systemet, så du måste ha hittat en. Eller, ja, två då. Har jag tagit... Jaha. Jag har Warding Charm på mig. Ja. Ja, men det är nice. Jag ska göra en sån där rackar också. Ja. Gud, vad prylar jag har på mig idag. Men då kan vi ju faktiskt försöka leta reda på en deep dark. Och vi har ju biom... Det kan vi göra. Biom kompass för det. Så fattas det en string. Kul. Måste ändå hem. Ska vi ta oss ut här genom fönstret då? Klirr. Så, nu har jag en string. Jag lägger in i systemet. Ja, nice. Boop. Så, kan vi... Nej, inte klicka med den. Nej. Jag är hemma igen. Du är hemma. Ja, jag ska ta mig dit. Där, så. För det är nice att slippa bli ju blind i... Av Warden. Ja, det slipper vi nu. För jag tror att Warden kommer att göra sketa ont på oss. Ja. Jag vill nog ta den här hammar. Nej, vad heter den? Jo, hammare. Vad heter den? Ja, Infinity Hammer. Och så uppgraderar du skiten. Ja, jag vill dra en enchant på den. För det kunde man väl. Det jajamän! Bane of Anthropods 5. Nej, det vill jag ju inte ha. Inte Bane. Nej. Bain. Låter han så? Ja. Ja. Vad heter du? Bane. Sharpness 5. Men det blir bra. Ja, jag är så nöjd med Severing. Men jag funderar på om jag ska show min också. Men sharpness behöver du inte. Du laddar upp skiten. Nej, men du, den är ju astark. Jag har ju 7x7. Och jag one-shotar ju typ allt. Hur mycket, hur mycket ström har du i din? 321 miljoner. Ja, kan jag få... Får jag prova att slå det en gång? Ja. Nej! Ah! Det tog ganska mycket på en dag. Gjorde du det? Jag tror det tog typ 5 hjärtan på mig. Oj! Det var en del, ja. Vilken har du... Hur mycket har du på den? 567. Nej, hur area? Jag har 9x9 vart det. Du kör 9. Ja, jävlar, du har uppgraderat så jävla mycket. Ja, det hade jättemycket din. Ja, jag hade... Ja, det var 567 jag hade. Jävlar. Ja, visst. Ja, men då kan vi mörda Warden. Det borde vi kunna göra. Hur hittar vi Warden då? Vi hittar Deep Dark biomen om jag hittar min kompass. Ja, just det. Jag har ju en sån, ja. Just det. Och vart jag har kompassen, det vet jag inte. Hade den alldeles nyss på kompass. Mig. Kompass, ligger den i systemet? Har jag lagt in den? Nej, där ligger den. Jag lägger in en kloss där. Deep Dark. Precis, det borde vara så enkelt, va? Ja, det är 2000 block. Ja. Let's get. Vad fan, vi drar dit. Och så har vi Night Vision och så kan vi flyga. Det är ju inga problem alls där. Och bort med dåliga effekter. Men frågan är hur mycket skada Warden gör på oss. Om vi blir ganska mycket. Om vi blir typ one-shotter eller vad som händer. Inte one-shot. Jag tror vi klarar oss i alla fall 2-3 slag. För det här kommer att göra ont. Svärd gjorde, så den är stark som fan den här. Vi kanske skulle köra Notch-äpple. Oh! Ja, mycket bra idé. Hur mycket guld har vi då? Vi kan göra guld. Ja, det kan vi göra. Så precis. Det är lugnt. Då gör jag jättemycket guld här. Ja. Jag antar att vi kan göra Notch-äpplen.
Ja, det tror jag. Stone. Och märkligt annars. 2, 3, hur mycket är det? Du bara lägger in hela skiten. Ja, så, ja. Flytande by, vad trevligt. Härligt, härligt. Ja, härliga tider. Då gör jag ett jättehörl ner till till Deep Dark. Ja. Det blir väl coolt. Är det block man gör äpplet av? Ja. Om vi ens har äpplen. Jag har inte tänkt på. Jo, men det vi har i alla fall det i... Ja, 59 hade vi. Ja, då så. Nej, det gick inte med klossar. Alltså, gjorde det inte det? Enchanted Golden Apple. Det måste vara Diorium ingott. Ska vi ha då. Mm-hmm. Men vilka är vanliga guldäpplen? Ja, det kan vi göra. Det gör ju någon skillnad. Ja. Nej, det var ju en mesa, typ. Arid Mountain. Jag har ett gigantus hål här då. Ja, just fasen. Jag glömde ju fylla på mitt svärd med biofuel. Oh, damn. Men det håller det ändå. Alltså, det var ju det jag slog dig med. Det var ju utan biofuel. Ja, du har ingen biofuel alls. Nej, det är noll. Jag trodde det var den som gjorde att det funkade överhuvudtaget. Det trodde jag med. Vad konstigt att det gjorde så mycket skada. Fluid. Varför ska man ha fluid då? Ja du. Kanske blir ännu starkare. Ja, kanske blir det. Ökenstad. Flödde förbi den? Ja. Den som var i vattnet. Ja. Ja. I'm on my way. Jag håller på och gräver ett jättehörl här. Ja. Bara för det är fränt. Det är riktigt coolt. Ja, jag gillar stora hörl. Ja. Jag har alltid sagt. Jag gillar hundor. Det är snart framme, 200 block kvar. Ja, det var upp på toppen av det här clayberget, terrakottaberget. Ja, där så har du gjort ett hål rakt ner där eller? Ja. Jag är inte färdig än, men det var väldigt långt ner. Jag försöker förstå vart det är, för nu är jag ju på... Minus 1820 plus 290. Ja, du var långt så bort, 1820. Ja, jag gick till typ... Ja, men jag gick upp till toppen på berget. Och gräver ner därifrån. Ja. Där var det stort hål, ja. Sätter ut en ways här. Om jag kan. Ja, vad jävla va. Långt ner då. Deep Dark. Hopp, nu har jag grävt hela vägen ner. Det var ingen grotta här. Nej. Och jävla, här var bedrock, ja. Ja, precis. Det är lite men, items här, men de kan vi ignorera. Ja, men det är väl bara in i väggen, eller? Ja, precis. Vi går väl bara åt sidan och åt varsin får vi se. Ja, jag hugger 9x9. Det behöver jag inte göra. Nej. Jag 3x3? Ja, jag tog bara 3x3. För det ska ju vara här längst ned som staden är. Ja. Typ längst ner i alla fall. Det är väl bara ett par block över bedrock. Jag går åt det håll som kompassen pekar åt. Ja. Men är den verkligen nere vid bedrock? Ja, så gott som i alla fall. Kanske inte helt vid bedrock, men inte långt ifrån. Nej. Kan gå upp ett par steg i alla fall. Ja, det är det jag tänkte också. För även om man är en bit upp så ser man ju ändå. Hallå, Deep Dark! Ja, vart fasen är den någonstans? En ännu högre upp. Nej, ska den inte vara. Den är nog bara inte just här. Där nu ser jag någonting. Vad är det här? Vad ser jag för någonting? Jag ser skulk. Ja, det är ju bra. Skulk är ju bra i alla fall, men det är bara en vanlig liten grotta. Ja, det är ju inte säkert att det är staden heller på alla ställen. Nej, precis. Men oftast så är det ju en stad. Ja. Undrar om vi båda har tryckt på en knapp så vi inte ser varandra på kartan. Om det bara är så töntigt. Ja, jo, det kan det vara. För det var väldigt störande. Ja.
Det är inte lätt att hitta de här jäkla städerna. Det är ju inte det. Egentligen. Det är ju egentligen svårt. Mest den här äckliga biomen bara. Ja, för den biomen heter väl också Deep Dark. Den heter väl liksom inte Ancient City, den biomen. Ancient City är byggnaden. Ja, ja, precis. Strukturen. Som en structure compass så hade vi kunnat hitta den. Absolut. Men då måste vi in här först. Ja, precis. Annars har vi inte grejen att bygga. Nej, nej. Så vi letar efter en annan, eller? Jag vet inte hur man hittar en annan. Jag hittar inte ens dit. Till den. Till, är du, vilken våning är du på? Minus 41. Minus 41. Däråt alltså. Och sen... Sen är jag 1770 minus... Eller 1770... Minus 1770 plus 200 ungefär. Sen gräver jag 1770 ja. Minus 200. Nej, plus minus 200. Plus 200. Ja, minus 5 miljarder minus. Ja, verkligen. Och Bane Mine är lite. Det är, för här är det skurk i alla fall, så det är ju alltid något, men... Ja. Men en sån där city brukar inte vara... Alltså, de är ju jättestora. Det är ju svårt att missa dem. Ja, det går inte. Nej, precis. Om man minar runt där så kommer man ju att se den ganska omgående. Nu är jag på 1770 minus. Ja. Så är det. Och sen 200 plus. Ja, precis. Så där har du skurkegrott i alla fall. Ditåt. Och sen ska jag till uppåt. Jag ska minus 41, sa du. Ja, precis. Då har du åtminstone en grotta där, men... Oj, sneak 100. Coolt. Nice. Ja, det var nej, häftigt. Här har jag inte. Minus 1770, 43 är på. Och sen 204 står jag på nu. Ja, det ska det vara. Vein mine åt varsitt håll. Åh, jävlar. Jag minade något som smällde. Jag vet inte vad det var, men det exploderade. Jag hittar inte. Nu hör jag en warden. Där. Det var lava här, ja. Jag tror jag hörde en warden. Var det du som har dragit fram någon, eller var det jag? Nej, det är du. Jag har inte varit här. Aj! Jag sköt mig genom väggen. Jag dog typ nästan. Ja, de där laserstrålarna är astarka. Ja. Okej. Okay. Jaha. Den är på typ minus 1800 och plus 90. Fasen, det här var ju läskigt. Jag vill inte dö. Nej, det är inte roligt. Just att jag inte vet vart den är. För jag bara hör den bakom någon vägg någonstans. Precis. Men om man inte går eller hugger så blir man inte aktiverad ju. Nej, exakt. Här var det en massa sådana. Se om du hittar mig här då. Oh, jag har ju min bok jag kan skjuta och mina med. Ja. Kan jag ta bort dem där? Det var samma sak som att göra annat. Okej. Okay. Aha, den hörde du. Ja. Jag vet inte om jag ska låta den där typ dispåna. Där ser jag den genom ett litet hål där. Ja. Alltså, jag vågar nog inte slå den med den här när jag inte har någon biofuel i den. Jag vet inte vad som händer faktiskt. Nej, för han slog bort 5 hjärtan. 5 eller 6 hjärtan klippte han bort med laserstrålen. Ja. Nu är jag ganska långt ner i den här, ja. Nu hör jag att han håller på och går. Ja. Eller att han nästan kommer upp. Dunk. Ja, det är den som är över mig här. Jag vet inte varför jag fortfarande får den här darkness-effekten när jag inte skulle få det. Ja, precis. Det är ingen potion-effekt. Det är ju en specialeffekt, eller vad säger man? Ja, men för på charmen så står det
Wards of Negative Status Effects. Ja, och en potion effect är en status effect. Ja, men det borde fan den här också vara. Nej, jag... det där tror jag är en specialeffekt. Ja, det är olika alltså, special och status. Ja, det tror jag. Ja, status är ju potions. Aha. Fan, ska jag göra det här då? Ska du slå? Jag har den framför mig. Jag du har det? Sugen. Då är jag på andra sidan honom. Jag fick upp en egen. Aha, I see. Alltså, jag slår han. Ja. Jävlar vad han drog på mig. Precis, det var 5 hjärtan bara han slog. Mm. Jag vet inte om vi måste fixa någon annan armor för det här. Men det finns. Nej, men det här kommer gå bra. För jag är i en supertrång grotta. Jag kan inte göra någonting här. Got him. Åh, jäklar. And take its heart. Ja, heart of the deep fick jag. Lite annat gött. Ja, för jag kan inte slå den här. Jag kommer att dö. Åh, det finns till här. Tror jag. Om du kommer till mig så har jag guldäpplen att tugga på. Just det, men du kan få kasta in i systemet. Ja, det kan jag göra. Det är en rökare. Jag tar den. Där. 30 stycken till. Nu jävlar. Ska jag mörda till. Åh, jäklar vad lite skadig jag gör. Ja, måste ha biofuel då. Ja, jag gör 30 damage. Han gjorde ingen motstånd. Åh nej, jag teleporterar bort hans skor. Han också. Kom igen då, vårda gubbe. Kom igen då. Kill him with fire. Ja. Nej, då måste jag flytta mig lite. Oh. Fasen, de är otrevliga. Jaha, riktigt otrevliga. Min försvann ju, den teleporterar bort. Hila då, gubbe. Har jag någon till sån här? Oj, jag kan få fram den med. Där får den. Men jag hoppar liksom framför den här. Aj. Kom igen, Sofis. Hur fasen vad ont det gör. Åh, hila upp. Jävla. Är det inte Shriekers som ska... ta fram han. Jag vet inte vad de heter. De är 3 hörn, eller 5 hörn på. 4 hörn med det just oss. Ja, exakt då. Fan, nu ringer larmen. Nu är det dags att vakna. Åh! Så, 11.30 går det upp, ja. Jajamän. Och vi är snart klara. Ja, precis. Aj, men vad fan! Ooh! You can do it! 3 hjärtan. Hör du det? Ja. Otrevligt. Ja, riktigt otrevligt faktiskt. Vet inte om jag har jättebra... Nej, mina skor har jag dåligt. Det har bara projectile protection på. Det är inte så kul. Nej, just det. Och jag måste ju slå 700 gånger med det här svärdet för att det gör ju för lite skada. Ja. Jag fick inte fram en extra. Jag fick ihjäl den här faktiskt, en till. Ja. Så jag tänker nog ta min Rod of Elevation och hoppa hem. Jag funderar på vad vi fick för någonting. Ward, om jag säger vi fick. Inte var kvar här. Warden Carapace. Och sen fick vi Heart, sa du va? Ja, och Onyx. Onyx, okej. Okay. Heart of the Deep kan man inte göra ett skit med. Ahe. Onyx. Ja, det är en grej. Accessory Booster. Efficiency bonus 9. Här, vi fick en Warden Tendril. Det gör du bokhyllor med. Jaha. Men vi behöver en Deep Dark. Vad ska vi ha till armoren? Så vi ska ha... Det är ju sån här... Shard, var det? Warden Carapace ska vi ha. Fick vi då? Ja, det fick vi. Jag fick 5. Ja, 3 stycken har jag lagt in. Är det en per armorbit eller? Nej, 4. Fan. Ja. Ja, då lär vi att vi hittar Deep Dark då. Vi behöver... staden. Ja, jag vill ha looting på den här hammaren också. Ja, just det. Looting och...
och... Ja, looting är asbra. Och biofuel vill jag ha, för det är nog ett måste. Hur många slag du... ungefär slog du? Jag var nog uppe i 30 kanske, i alla fall 20-30. Ja, jag var inte så jättemånga tid. Jag har hälften kanske. Aha, ja, men då gör det ju skillnad åtminstone. Ja, det gör det. Men då får vi nog sikta på det till nästa gång då. Se ifall du kan fixa lite starkare sån här hammar, yxa, hugga grej. Och gärna hitta en riktig, en sån ancient city så vi kan... För det var så jobbigt att slåss med den när det var trångt. Ja, det där sög. Ja, för man kan inte liksom sticka iväg snabbt då. Och det vill jag jättegärna kunna göra. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Hej, hej. Hej då.